Jag har alltid tyckt om att lösa problem och hjälpa människor. Jag studerar kemi och processteknik. Jag började studera 2019 och på min fritid är aktiv som studentrepresentant i Åbo Akademis styrelse. Särskilt utbildningsutveckling och fastighetsutveckling har intresserat mig under min studietid. Som studerande kan man absolut påverka saker vid akademin. Det är bara en fråga om att man måste aktivera sig när man upptäcker något som går att förbättra. Ett bra sätt att börja påverka är att aktivera sig, ställa upp till val i egen ämnesförening eller studentkåren. Det känns som ett erkännande och en påminnelse om att man faktiskt kan göra skillnad när man har varit aktiv under sin studietid. Det är värdefullt för mig.